Okej, då ska vi testa den här. Vad är det vi har köpt? Vi har uppgraderat vårt internet. Vi hade två routrar. De hade separata nätverk här på våra två våningsplan. Det blev ett TP-Link-set med, de heter Deco X10. Och då är frågan så här, är det värt att köpa på sig bättre internet? Och vad var liksom våra problem? Det som vi hade, varför ville vi uppgradera? Jo, vi har ganska mycket folk här. Vi har våra två lite äldre barn. De kör Fortnite tillsammans. Jag och frun, hon ser någon serie och jag tittar på YouTube. Ibland har vi inneboende som just nu. Då har vi en där som också spelar Fortnite och alla de tre kan köra samtidigt. Plus att de föräldrarna kör av sina datorer. Så det är ganska mycket kraft som ska ut. Då är det så då att vi har 100 megabit fiber in. Det vi kunde uppleva det var att barnen kunde ibland bli utkastade från någon server när de körde Fortnite. Inte så ofta, men det kunde hända. Det kunde lagga för dem. Sjukt störigt, jag har också varit med och kört. Även om man var nära routern. Om jag själv låg i sovrummet, så då är det liksom murstockar i vårt hus som ligger i vägen, skulle jag säga. Så täckningen in dit var riktigt dålig. Det kunde medföra att om jag till exempel tittar på en YouTube-video så kunde den plötsligt börja tänka lite, lagga lite. Och ville man då bli fri från detta? Ja, men då kanske det var värt att testa, tänkte jag. Och vi hade vunnit på Bingolotto, en lott som jag för övrigt höll på att slänga. 5000, Claes Olsson. Tack och trevligt att ta emot. Så då tänkte jag, vi testar att uppgradera. Barnen kommer ju inte lida mindre, tyvärr. Ja, men allt blir ju med wifi. Så, jag googlade runt en del. För mig var det viktigt att framtidssäkra lite. Vi har även brandvarnare som går på wifi så att jag får notiser om det skulle vara någonting. Och larmet i övrigt använder också internet. Det ska rulla, det ska vara stabilt. Okej, så här ser det ut ungefär hos oss. Ni ser staplarna också som går här som visar hur mycket bättre det är. Det gröna är efter att vi har bytt routrar och det röda är med de gamla routrarna. När man kom in i vårt hus, det här är gamla bilder, men på ett ungefär ser det ut här. Så hade vi routern som fibret kom in i här. Och då täcker det hela undervåningen. Men det blir dåligt här. Det står matsal, men det är mastersovrum. Och här borta har vi matsalen numera. Det var ju skraltigt att försöka få in internet hit bort. Det kunde vara ganska dåligt. Upp till övervåningen så går det då via trappen här. Kommer upp här så hade vi en router faktiskt på golvet typ. Det var så det fick vara för att här lirar någon. Här har vi då ett biorum. Och här borta har vi ett gästrum. Men det kunde bli så att vi istället, i och med att vi slapp sladden, så satte jag den routern här borta istället. Och då fick vi kalasbra täckning över här, trots trådlöst. Satte den tredje routern som vi köpte i och med att vi fick tre då, satte vi här. Så här vart det och då vet ni lite hur det ser ut. Jag skulle verkligen rekommendera till att uppgradera. Det kanske inte måste vara just den här. Nu då så har vi det laggfritt. Är ni med? Alltså, vi kan ha samma rigg så att säga, alltså samma mängd med folk som kör alla LANar eller kör internetspel samtidigt som några ser på lite serier och ändå så funkar det. Utan lagg. Och det hänger sig inte. Om jag youtubar så hänger sig inte det heller. Utan det strömmar på bra och fint och utan avbrott. Ni som vill ha riktigt så här in depth. Liksom vad klarar de av här av? Port forwarding och så vidare och så vidare. Kolla då på specifikationerna. Googla upp själva namnet. Så där så ser ni vad man kan göra. Men det du en del kan störa sig på. Det är att du måste ha ett konto till det här. Så när du laddar ner en app. Skaffa ett konto så styr du systemet via det och ställer också in det via det. Vad använder inte konton nu för tiden? Så när man väl laddat ner det kontot och så kickar man igång de här så var det väldigt enkelt att få det uppsatt. Faktum är att vi hade kanske klarat oss med två stycken men i och med att vi hyr ut med Airbnb och sådär så vill jag ha riktigt bra internet. Så då gjorde vi så att vi köpte tre för köper du tre så var det billigare. Men sen har den bara två portar. Så antingen var alternativet att köra upp ena porten till övervåningen för att de skulle få riktigt bra internet också. Eller då hoppas på att det räcker med att den trådlösa förlängningen, liksom ett mesh-nätverk kallas det nu för tiden, bara förlänger internet bara för att den har kontakt med den andra. Så kan den skicka ut internet starkare på övervåningen. Men det här var ju en osäkerhetsfaktor om det skulle funka, speciellt med barn som kör med internetspel på internet. Och till glädjande nog så funkar det för vi har även vårt larm inkopplat på en sån här då i entréplan. Då är det slut på portar. En kommer in med internet och till den andra så går det till larmet. Sen har du ingen över. Det går säkert att lösa med mer switchar och grejer att hålla på. Men det var ju väldigt skönt. För det funkar bra även
att vi inte har kört upp någon nätverkskabel till övervåningen, men jag har fortfarande riktigt bra hastigheter och ingen lag. Jag kan verkligen rekommendera, du som går och stör dig på internet hemma eller har barn som klagar, någon lär inte sluta klaga, det lär ju bara bli mer. Köp något då. Det kanske finns lite billigare varianter, absolut. Men vi har stort hus, vi har runt 250-280 kvadrat i de här planen. Sen har vi en källare också. Så min tanke är faktiskt att köpa på några fler sådana här för att täcka källaren. Summa summarum. Mot att stöd, för vi har ju stört mig på det här kanske något år eller två. Men det är inte tillräckligt för att vi måste göra det nu. Men jag tror vi sparar in lite tid i alla fall. Och frustration i ett lagfritt internet. Har du några mer frågor, skriv dem i kommentarerna. Det finns säkert något jag missat och saker som jag inte tänkt på men som jag har tagit reda på. Så att du får ett bra och lagfritt internet oavsett hur du nu gör. Eller köp någon annan. Tack för att ni tittar på kanalen. Ha en riktigt bra dag.